Du lyssnar på Paraply, programserien där ämnena duggar tätt. Dagens ämne är... Spencer Strand. Och vem är då Spencer Strand? För de som inte vet. Jag är Enköpingsbo. Därför känns det naturligt att vara här. Jag är entreprenör, har eget företag och sedan en tid tillbaka så även universitetsstudent. Mm. Och jag har levt hela mitt liv i Enköping. Tycker om att resa, men känner ändå att jag har en trygg hamn i en något mindre stad. Mm. Mm. Det är, alltså jag känner lite samma sak där. Jag har också bott lite på andra orter och sådär, men jag tycker Enköping är ganska unik på så sätt att jag, som jag säger, som du säger, jag känner mig trygg. För att det är liksom, det är lagom stort och det är lagom litet på samma gång. Mm, det har jag också sagt att det mest nödvändigaste finns här i stan, men så man kan stanna kvar här ganska länge tills om det är någonting specifikt så måste man ju åka ut, men annars kan man spendera ganska lång tid här. Mm. Och det är ändå ganska, en ganska bra stad, för tänker du är ganska ung och sådär, och skapar sig ett kontaktnät och så. Det är ju ändå en ganska bra start liksom, punkt för att skaffa sig ett nätverk, eftersom att det är en ganska lagom stad, om jag skulle säga så. Stockholm är ju lite större så här, till exempel, för att skapa sig ett nät. Men vad säger du, Jörgen? Vi snackade bara Enköping kort här. Vad tycker du? Du har ju ändå bott, du har ju ändå kommit utifrån och nej, vad heter det? Jag har bott här 20 år. Ja. Och då kom du från Finland. Finland. Ja. Vad tycker du om Enköping? Jo, det är okej. Och bo här tycker jag. Men, vet du det, vi tänker så här, du är Enköpingsbo säger du, men om man tittar på internet så är det rätt mycket saker om man bara kollar på listan. Och det är ju som du säger själv, universitetsstudent och det är entreprenör och det är trubadur, det är väl det första som folk kanske kommer att tänka på, för de har ju sett dig och hört dig och sådär. Och jag tänker, när började du spela, alltså... Hålla på med musik? Hålla på med musik överhuvudtaget. 8 år var jag nog när jag började på det som då var musik- och dansskolan. Mm. Här i Enköping och som nu heter Kulturskolan och erbjuder en massa annat. Men där började jag lära mig spela gitarr till att börja med. Och det höll jag på med cirka 5 eller 6 läsår. Och därefter så har jag utvecklat mig själv i mitt spelande. Och sången har... bara funnits naturligt jämnt skulle jag vilja påstå. Mm. Så att ända sedan jag var väldigt liten så har det varit naturligt med musiken snarare än andra saker om man säger så. Mm. Och i drygt 6 år har jag varit ute nu och spelat för publik, det vill säga trubadur som ni säger, eller entertainer och underhållare på olika fester, event. Men tänk om vi pratade lokal nivå, vad tycker du själv om Enköpings nöjesutbud? För det har ju växlat sen du började spela och sådär, så har det ju växlat en hel del. Vi hade ju, ett tag så hade vi 2 nattklubbar, nu har vi i princip bara 1 och det är olika ställen och sådär, det är små... Mm. Vi har ju olika restauranger som erbjuder så här trubadurkvällar och såna här entertainmentkvällar. Men hur ser du själv på det? Alltså jag tror inte Enköping har behov av en, om vi tänker oss sommaren nu då, det här med festival och så vidare, att vi har inget behov av att ta hit de största artisterna eftersom det är så nära till andra städer och vissa åker till och med utomlands för att se. Alltså större artister, konserter. Så det upplägget som till exempel var nu vid den här Enköpingsfestivalen i somras var sådär lagom för Enköping. Det vill säga inte jättekända men ändå bra artister som var med. Mm. Så på den nivån tror jag det ska ligga när det är en kommun på cirka 40 000. Och sen i övrigt, ja, nattklubb och så vidare, så det är ju ingenting som jag är så intresserad av längre. Jag tror jag har passerat det stadiet på många sätt. Och så det här med måndagskväll också har ju blivit mindre och mindre. Alltså det finns några sådana här saker som kulturella evenemang. Det var så tråkigt på måndagskväll inte du var där. Ja, okay. I år. Ja. Men det finns det och sen så är det väl några saker till som har funnits med i Enköping länge. Och de grejerna tycker jag ska fortsätta. Jag tycker det ska finnas en form av festival varje sommar. En mindre tappning. Jag tycker att måndagskväll ska fortsätta och ha flera kvällar än vad man har haft nu. Man var 3 kvällar va? Var det bara så? Eller det kanske var 4 eller liknande. Men jag tycker det ska vara 6-7 åtminstone på en sommar. Och särskilt en sån här sommar som vi har haft nu. Ja. Så att jag kan inte ge ett riktigt helhetsbetyg till Enköping som så. Utan det beror på vilket område man tittar på.
Ja. Jag tänker, tittar man på din, du har ju en hemsida där, Strand Enterprise, du är ju också entreprenör och har en artistförmedling. Jag tänker, är det ett led i att försöka bredda repertoaren på Enköpings musikscen, eller hur tänker du där? Är det också över hela landskapet? Eller? Ja, hela Mälardalen skulle jag vilja säga. Att jag märkte efter ett tag att, att man får ju förfrågningar som man inte kan ta därför att man redan är bokad. Och då är det en väldigt fin service att kunna erbjuda att ja, man hjälper till att ordna fram en annan underhållare som kan ta det jobbet istället då. Ja. Men också bredda med till exempel en fotograf till bröllopet, en DJ, ljud- och ljusutrustning. Att man kan leverera fler saker. Så om man ska ha en fest så kan man prata med mig, inte bara vad det gäller musiken utan även det som är runt omkring. Dekorationer till fester, alltså att man har kontakter som hjälper till med olika saker. Och det tror jag folk tycker är ganska skönt, att man kan vända sig till, ja, till så få som möjligt och få hjälp med det mesta. Så har jag tänkt med det här. Och det är en verksamhet som jag fortfarande i starten, alltså i startgroparna, som jag tar väldigt försiktigt med också. För att i och med, som jag sa, jag är student och ska börja terminen här nu igen till hösten. Och man får ta i den skalan som man klarar av. Så du går fortfarande i skolan? Ja, Uppsala universitet studerar. Jag studerar inom lärarprogrammet. Och jag har läst religionsvetenskap som är mitt första ämne, det vill säga att bli religionslärare då i framtiden. Men det är många terminer kvar och sådär, så att det kan säkert ändra sig. Och hur klarar du det med privatliv, med allting annat? Att vara manager till dansband eller DJs, eller hur klarar du det? Är det någon, har du tid för att göra saker själv? Absolut. Det tycker jag absolut jag har. Och sen också det här med att vara ute och spela och så vidare. Det är ju någonting som är en del av mitt liv och den jag är. Så att, så att jag ser inte så uppdelat att där är jag privat och där är jag i någon sorts yrkesroll eller liknande. Men precis som jag sa, det är därför som jag inte går för hårt med det här med artistförmedlingen eller den här eventbyrån då, som jag vill bygga upp på längre sikt. Utan det får ta sin tid. Jag har lagt upp lite olika namn som ni säkert har sett på min hemsida, alltså på DJs och artister. Men det är för att det ska finnas där, att jag ska börja bygga upp någonting. Är det inom reggae också? Inom vad då? Reggae. Nej, inte direkt. Har jag ingen artist. Nej. Så. Det har jag inte. Hur kom de förresten till dig? Var det att du frågade runt eller att de letade efter en manager? Nej, men det var ju att jag tillfrågade några som jag kände till. Och som jag, ja, vissa känner jag sedan länge tillbaka och vissa känner jag till som är från Enköping och sådär. Och om de vill vara med på min hemsida. Så att det var väldigt enkelt på det viset. Så är det typ officiellt era manager? Eller? Nej. Okay. Utan det är bara som en kompletterande verksamhet till det som jag själv gör. Att det är i första hand jag som brukar uppträda, men sen så har jag även den här grejen. Då har jag en sån här intressant fråga i alla fall från mitt eget perspektiv. Vi satt och gjorde lite research och tittade igenom Enterprise-sidan och sådär, och så tänker jag, allting hör ju ihop väldigt bra, och sen helt plötsligt kommer det här blå tåget från ingenstans, och vi sitter här i den här studion och vi ser ofta det här blå tåget kommer fram, och sen när vi satt och tittade på din hemsida så bara, hyr blå tåget, behöver fundera, är han associerad med det här tåget också? Känner så här, hur kommer det sig att du hyr ut tåget? Det stämmer ju väldigt bra att det finns en röd tråd alltså kring musik och underhållning på hemsidan, och jag tycker faktiskt, jag håller nog inte med om att blå tåget inte passar in, för att det är ofta så här till, många av oss tror att det bara är parkerna, men det är många events också, alltså bröllop på studenten och folk som ska till fester som tar sig med det här tåget, att det är en upplevelse i sig. Så därför var det naturligt, och sen då han som äger tågen och driver den verksamheten känner jag väldigt väl. Men det är Göj Nylund. Känner jag väldigt väl sedan flera år tillbaks. Så att det var bara en sån på den vägen var det. Ja. Är tåget gjort från en traktor eller? Ja, jag är inte så detaljinsatt i det här. Nej, men du förstår, vi har varit fascinerade över att tåget länge. Då förstår jag att det är även en del av ett event, för det står ju förmodligen på din hemsida också, men det kom så här puff, blå tåg, alltså, ja.
Men det är ändå ganska, det hör ihop med det. Du hyr ut utrustning och allting också. Så det ja, men precis. Och vissa blir så här upphämtade till exempel på Stora torget eller på någon annan ställe, och sen ska de åka vidare till någon fest någonstans. Men jag tänker, hur har det kommit sig att du blir så driven? Du är ändå 20 år liksom. Var kommer drivet ifrån? Du har ju nyss slutat gymnasiet och nu redan är du artistförmedlare och studerande och allting. Liksom, var får du energin ifrån? Ja, det är klart jag måste säga att det är roligt. Annars så skulle jag nog ha slutat med det för länge sedan. Det är väl inte alltid lika roligt. Alltså, det beror på... det kan man inte säga om någonting. Även om man får hålla på med det som man tycker väldigt mycket om. Men jag har hållit på med det så pass många år nu. Så jag tycker, jag vet inte, vad är det som driver mig? Jo, dels då att det är en del av vem jag är. Att jag inte delar upp det liksom att nu är jag ledig eller nu är jag ätande. Det är det som jag gör i mitt liv. Och jag tycker det är roligt. Och sen att jag på längre sikt också ser framför mig att om jag jobbar bra och... och kämpar så kan man kanske hitta en stabil försörjning också med det på längre sikt om man utvecklar firman. Finns det någon baksida med allt detta engagemang och driv? Och känner du att saker du missar genom att vara så fokuserad och driven i vissa liksom, delar? Till att börja med kan man ju säga att alltså fredagar och lördagar när de flesta andra är lediga, det är ju i princip, det kan man ju glömma. Att man kan göra någonting då får man ju säga ifrån jobb ofta om man vill åka iväg på någonting som eller som i Uppsala, det händer grejer om studentlivet och sådär, då kan man inte vara med på det i regel i alla fall. Nu kommer det bli mindre till hösten. Men att man när jag eller de andra människor, vanliga människor man säger, som har alltså vanliga jobb om man säger så, när de har semester och är lediga, då jobbar jag och sen så kan man se det. Så det är väl en del. Och sen är väl att det är ganska slitsamt med såna här... Alltså om man gör en privatfest eller någonting, företagsfest för den delen också. När det blir väldigt sent på natten. Att man börjar på eftermiddagen eller ibland på förmiddagen till och med. Och sen är hemma klockan 4 på morgonen är ju inte så, är förstås slitsamt. Men som väl, jag har inte jättemycket av den typen. När jag kör de här... kryssningarna, de här små kryssningarna, det är en väldigt fin arbetstid, vi är ute 3 timmar och det är inte så jättemycket förberedelse, det finns det mesta ombord redan. Ja. Så det är jag väldigt glad för. Jag tänker, har du någonsin funderat på att bli politiker? Ja, men det är en tanke som jag nog släppte lika snabbt som den kom för några år sedan. Därför att jag skulle inte orka med, dels att det här, alltså det klimatet som är debattklimatet, att man hänger ut människor, personangrepp, att man inte kan ha en saklig debatt i vissa frågor, eller i mångt och mycket egentligen, det skulle inte jag orka med att bli personligt liksom, ja, få angrepp hela tiden. Nej. Ja, men du kunde bli känd som den första riktigt ärliga politikern. Alltså, ja, det vore den som det. Inte sätter ner någon, finns den som kan ta emot typ så här, alltså typ så här klagomål från andra politiker, ja. Att du typ kill them with kindness. Nej, men just med allt det här med sociala medier, att på Twitter och så vidare, att det skrivs ut jättekorta grejer och det missuppfattas. Jag är mer för det här samtalet som vi har just nu, att man sitter och verkligen pratar ordentligt med varandra som folk. Det tycker jag är mycket bättre. Det är väl det. Och sen är det att det är alldeles för långdragna processer inom politiken, att det är utredningar, det ska gå till olika remissinstanser, man kommer aldrig till skott med någonting, att det är för mycket snack och lite verkstad, det är sanningen, och det är ingenting som man orkar med. Systemet, det där systemet ibland kan vara så himla jobbigt, eftersom att man känner att även om det kanske är bra och kanske hjälper till mycket, så är det också mycket det folk missar, eller saker som kan bli klara ganska fort men som tar så himla lång tid på grund av att de inte kan bestämma vad de ska göra. Och sen ska man ju komma ihåg att förändra för förändringens skull, det har ju ingen betydelse. Alltså man ska ju förändra för att man tycker att någonting är fel eller är bristfälligt, och därför ska man ju förändra. Men till och med det klarar man ju inte av idag. Nej. Så att nej,
Visst har tanken funnits där, och, men jag fortsätter mitt politiska intresse via att jag följer med i debatten och pratar med folk liksom, när man träffar på stan. Och... Jag kommer att tänka på, hur gör du med folk som kanske har tro på vissa saker som du inte håller med? Är det så att du gillar att prata med sådana personer som kanske inte håller med dig, bara så att du kan debattera och... För det gillar jag, att typ att istället för att prata med folk som typ tänker likadant som mig, så gillar jag att försöka hitta folk som kanske tror på ett sätt som jag inte håller med, eller bara för att jag gillar att lära mig och diskutera, så då söker jag sådana personer bara för att kunna snacka. Jag är helt enig med dig, att prata med människor som har, alltså, andra uppfattningar än vad jag har, tror sig, alltså dels trosuppfattningar, men också alltså vad man tror om samhället eller åsikter i största allmänhet. Det är ju det som är stimulerande och som man utvecklas som person. Mm. Och det är någonting som jag tycker är så otroligt viktigt, att man kan skilja på sak och person, att man kan sitta så här och prata med varann och tycka helt olika, eller ja, man kanske inte har liksom liknande uppfattning i någonting, men vi börjar inte hata varandra, börjar inte kalla varandra för elaka saker eller sådana här saker, utan man respekterar att den andra människan har skilda åsikter. Och det har vi ju pratat mycket om i den här podden också. Det har varit liksom själva grundbulten, att jag då och min kompanjon har tycker inte särskilt lika. Vissa saker är väldigt lika, andra saker är väldigt olika, och visar på att vi kan mötas i ett samtal. Ja, det känns som att dagens samhälle håller på att typ bli en sån här echo chamber, att det är många som typ bara rör sig runt andra som, i alla fall har jag känt det lite, att det är många som rör sig runt samma personer som tycker som dem och typ vill ha safe spaces. Visserligen kanske det kan vara bra för några grejer, men att det är ändå ganska farligt, för så fort folk kanske tycker olika så kan de bli kallade för olika saker, typ rasister eller typ sådana grejer eller någonting annat. Jag tänker som avrundning då, Spencer, har du något projekt på gång, någonting som är helt nytt, någonting som du är på gång med förutom studierna då? Nej, faktiskt inte. Ingenting som är nytt revolutionerande som jag ska lansera. Nej, det har jag inte. Utan jag kommer fortsätta med det som jag har en gång med. Men Jörgen och Kristin, har ni någonting mer ni vill fråga? Nej. Det här har ändå gått ganska långt. Så. Det har gått för långt nu. Mm. Nej, men alltså... Jag tycker vi har haft en väldigt fin nivå i det här programmet. Då säger vi tack så mycket, Spencer, för att du kom hit. Tack, kul att vara här. Och så hoppas vi att ni som har lyssnat haft en trevlig stund. Och vad heter det? Vi hörs. Mm. Hej. Tack.